Vad roligt. Här står jag och håller i en bok av Siri Hustved. Och det är klart att det betyder lite för hur ni betraktar mig jämförsvis om jag skulle plockat fram den här boken av Per Nuder. Både litteraturvetaren och socialdemokraten nickar ivrigt i publiken. Det är så där att olika medier är ju identitetsmarkörer i väldigt stor grad. Och det betyder någonting för oss. Vi sänder ut olika signaler också beroende på om vi har en iPad, en Kindle eller en dagstidning. Och just det här att plattformar också är identitetsmarkörer, det är någonting som också radio och tv delvis får brottas med just nu. För vad betyder det för deras identitet att man kanske då inte längre lyssnar på en radio utan man lyssnar i sin telefon? Eller vad betyder det för tvs identitet att man kanske aldrig ser på en tv utan bara har en dator? Ja, välkommen hit Hanna Stjärne från Sveriges Radio. Välkommen upp. Och Hanna, du leder den så kallade framtidsutredningen inom Sveriges Radio som alltså ska peka ut vägen för public service de kommande åren. Och public service radio ska jag säga. Och du har lovat att berätta för oss vilka de viktigaste förändringarna i medielandskapet är så som ni ser det. Och det är vi såklart väldigt intresserade av att höra ert perspektiv på. Så varsågod Hanna Stjärne. Jag ska försöka ta med er på en räserresa. Vi har hållit på med det här en längre tid. Vi har haft arbetsgrupper på Sveriges Radio. Vi har lagt ut arbetsmaterial och skisser på nätet, på Facebook, på Twitter, på en blogg på sverigesradio.se. Och vi har också träffat väldigt många personer. Jag har själv träffat fler än 100 personer det senaste halvåret och frågat dem hur de tror att framtidens medielandskap kommer att se ut om 5-10 kanske upp till 10 år, 5-6 år upp till 10 år. En del av de här personerna som jag har träffat finns också i den här lokalen. Det har varit allt ifrån webbinspiratörer, det har varit mobilinnovatörer, det har varit mediedirektörer, det har varit tonåringar, det har varit pensionärer, det har varit personer i Sverige och i andra länder. Och sammantaget har vi sedan försökt göra en bild av vad vi tror är centrala punkter för medieföretag de kommande åren. Det här jobbet är inte klart, men det ni får se är en sorts arbetsmaterialversion. 6 punkter som vi har valt ut och de blir väldigt korta naturligtvis eftersom vi har kort tid på oss. Men den första punkten är den här. Att auktoriteterna försvagas. Auktoriteter på väldigt många olika plan. Det här är en utveckling som har varit väldigt, väldigt länge. De politiska partierna tappar medlemmar, deras ungdomsförbund också. Alla folkrörelser tappar medlemmar. Stödet för försvaret minskar, för Svenska kyrkan, för kungahuset, även om man kanske inte kan tro det just i dessa dagar. Men auktoriteter på en rad områden som har varit med och byggt upp en hel del av demokratin från början försvagas och förändras. Av många olika orsaker, inte minst kraften i sociala medier. Men det här inträffar ju också för medierna. Mediernas auktoritet förändras. Och medierna som auktoriteter förändras också de kommande åren. Och har redan gjort det. Och vi har funderat mycket på vad det betyder. Om auktoriteterna försvagas. Om det här ser annorlunda ut, vad kommer det att betyda för vad som kommer att hända de kommande åren? För det som kännetecknar en auktoritet är ju att den har en viss makt. Och den som har en viss makt brukar ju inte frivilligt släppa den. Så det är en fråga som vi har funderat mycket på. Vad betyder det när auktoriteterna blir svagare? Och vad betyder det för hur de kommer att agera? Och vad betyder det att det är framförallt kanske nationella auktoriteter som har tappat? När vi också har haft nationen som en sorts fundament för hur vi ser på demokrati och hur vi ser på ett demokratiskt samtal. Nästa punkt är den här. Mer och mer blir upp till mig själv. En kraftigt ökande individualisering som ju understöds också av den nya tekniken som gör att man kan pinpointa mig som person. Man kan rikta sig direkt till mig som person om man har tillräcklig fingertoppskänsla i det. Men en starkt ökande individualisering och ett helt annat sätt att skapa sin identitet jämfört med hur det var bara för några år sedan. För några år sedan har jag kanske sagt, visa mig din bokhylla och din skivsamling så kan jag i alla fall säga en del om vem du är.
Idag så vill jag gärna se dina Spotify-listor på Facebook, ditt Twitter-konto, din Facebook-profil och en rad andra sätt som jag visar upp olika delar av mig själv på. Och det här förändras, vi jobbar med olika identiteter och det ser också helt annorlunda ut jämfört med hur det var bara för några år sedan. Sen naturligtvis tekniken, snabbare och mer tillgänglig teknik. Självklart mobilen som en kraftigt ökande kanal. Inte minst som en mediekanal på ett helt nya sätt än vad vi har sett tidigare. Men vi har också pratat om mycket om vägen mot online-samhället. Alltså alla vi, ni som twittrar just nu, vi tillhör ju ändå en lite speciell grupp. Men vi har pratat mycket om vad händer om 5-10 år när det här blir allmängods. När det inte bara är en mindre krets som träffas för ett sånt här sammanhang som är ständigt uppkopplad, utan vi alla är det. När all min information alltid följer mig, när mitt nätverk och mitt nätverks nätverk alltid är tillgängligt. Vad får det i praktiken för betydelse för medierna? Den fjärde punkten är att pengarna tar nya vägar. Naturligtvis, som den här bilden illustrerar, att det finns ett skifte från kanske framförallt USA som världsauktoritet bort mot Kina och Indien. Förra året var första året som det såldes fler personbilar i Kina än vad det gjordes i USA. Det finns fler mobiltelefoner än fungerande toaletter i Indien. Och det finns en rad sådana här exempel på hur snabbt den här utvecklingen går. Men vi har naturligtvis också pratat mycket om problemen för dagens medieföretag att klara sin ekonomi. Och väldigt många av dem jag har pratat med har sagt att ja, vi klarade den här ekonomiska dippen. Men nästa djupa lågkonjunktur, då vet vi inte vad som händer. Och krisen för medieföretagen rent ekonomiskt och deras jakt nu på nya affärsmodeller kommer naturligtvis att fortsätta åren framöver. Och vi ser att det får många olika effekter. Samarbeten blir viktigare. Nätverkande blir viktigare. Och kanske också okonventionella samarbeten. TV4 till exempel har ju det senaste halvåret ingått samarbete med Ericsson och Telenor och har Google i styrelsen. Och det är bara på det senaste halvåret. Men det kommer också finnas nya typer av inlåsningseffekter som ju ni väl känner till också. Där man knyter kunder och man knyter samarbetspartners till sig och försöker utestänga andra. Vi har också pratat om att mängden gratis innehåll på nätet ökar kraftigt. Oavsett egentligen vad Murdoch och många andra försöker göra så kommer mängden gratis innehåll att öka. Vi alla publicerar oss i olika former. Företag publicerar sig. Rättighetsorganisationer sluter nya typer av överenskommelser, inte minst med teknikföretag, och riktar sig direkt till konsumenter. Och den här utvecklingen bara fortsätter, så att det kommer att finnas betydligt mer gratis innehåll på nätet, egentligen oavsett vad olika aktörer försöker göra. Vi har också pratat om nya globala aktörer. Vi har pratat mycket om att våra system är uppbyggda nationellt väldigt mycket. Tittar man på de största mediesajterna i Sverige så ligger alltid Aftonbladet i topp. Men vi har inget riktigt bra sätt att mäta Google och mäta Facebook och mäta YouTube parallellt med de nationella mediesajterna. Och på samma sätt så har ju intäkterna tagit nya vägar. En hel del av de pengar som tidigare gick till medieföretag i Sverige går ju någon annanstans. Till exempel så hade ju Google troligtvis, eftersom vi inte är helt säkra på hur stora intäkter Google har i Sverige. Men allt talar för att Google drog in dubbelt så mycket reklampengar som alla kommersiella radiokanaler i Sverige förra året. Och de här storheterna har vi inte riktigt sett. De är svåra att få syn på för de är globala och vi tittar mest nationellt. Vi har också pratat om att det här leder till mer personstyrda mediebeteenden. Och det självklara naturligtvis på den här konferensen är det första exemplet på det, realtidstrenden, men också on demand och självklart sociala medier och den starka kraften i sociala medier. Men vi har också pratat om någonting som jag har kallat för enklast vinner. Att den som har en tillräckligt smart, bra, tillgänglig lösning har väldigt, väldigt mycket att vinna. Och en del av dem som jag har pratat med har kallat det här för the good enough revolution. Det räcker att någonting är tillräckligt bra. Good enough, helt enkelt. Och den sista punkten är att alla blir medieaktörer. Eller alla kanske är medieaktörer. Jag var inne på det förut med privatpersoner, företag, rättighetsinnehavare. Men vi har också pratat om vad det här kan få för konsekvenser i förlängningen. Om företag vänder sig direkt till kunderna, om gränserna mellan
medieinnehåll och annat innehåll på olika sätt luckras upp, så det är klart att det kommer leda till en ökad kommersialisering på många olika sätt. Och en ökad diskussion om privatliv och integritet som Kinga var inne på förut. Jag träffade bland annat när jag var i USA en sociolog, Dana Boyd, som är knuten till Harvard och som är knuten till Microsoft. Och hon formulerade det så som att normen förut var att information var privat. Man fick anstränga sig för att göra den offentlig. Idag är information offentlig och man får anstränga sig för att göra den privat. Och där funderar vi också väldigt mycket på vad det säger ett medieföretag framöver. Och som sagt så finns vi då på olika ställen. Vi lägger ut arbetsmaterial löpande och ni får gärna vara med och diskutera som många andra har gjort redan. Tack så mycket, Hanna. Du, jag tänkte kolla med er. Ni tittar ju nu då på vad som händer i medielandskapet. Klarar ni av att möta de här förändringarna själva eller behöver ni input och hjälp utifrån? Men vi frågar hela tiden efter input och hjälp. Sen är det klart, jag kommer ju från ett medieföretag som har funnits väldigt, väldigt länge. Det här är ett helt nytt sätt för oss att jobba också. Vi är inte vana att ta in synpunkter löpande i processer. Vi är inte vana att lägga ut arbetsmaterial. Vi försöker lära oss. Och vi försöker öppna upp och vi försöker vara med. Men jättegärna synpunkter och tankar och idéer hela tiden. Och det här jobbet är som sagt inte klart. Det är ungefär så här långt vi har hunnit nu. Mm. Hur viktigt är det då, människorna som sitter här i publiken? Det kan ju vara egna företagare, entreprenörer, producenter av andra medier eller jobba inom helt andra branscher. Hur viktigt är det att de är med och snackar om framtidens radio? Men Sveriges Radio är ett företag som vänder sig till alla. Så självklart är det viktigt att alla är med. Och så har det också varit. När vi har gjort det här jobbet så har vi både försökt öppna upp det så mycket vi har kunnat. Men också de här personerna som vi har suttit ner med och pratat extra. Det är personer från ett väldigt brett spektrum. Alltså det är personer från väldigt många olika sektorer. Just för att kunna täcka in och få mycket input från många olika håll. Mm. Hur har reaktionerna varit internt då? På det här som du säger, vi lägger ut arbetsmaterialet offentligt. Vi jobbar löpande. Som du säger, Sveriges Radio är ett stort och ganska tungrot företag. Hur har reaktionerna varit inifrån? Först har vi och jag fått argumentera ganska mycket. Alltså första frågan är varför då? Varför kan vi inte göra som vi alltid har gjort? Men jag tror att de allra flesta börjar se att det finns stora, stora förtjänster att försöka öppna upp. Att vi kan lära oss väldigt, väldigt mycket. Vi kan inte allt. Vi måste ha hjälp för att kunna mycket, mycket mer än det vi kan själva. Mm. Tack så mycket, Hanna Stjärne, för att du kom hit idag.